Nu ligger vi i Anspajo på Terre de Bas, som också är Le Sand. Här har vi aldrig varit. Det är väldigt fint här. Där ser ni Guadeloupe, nästan molnfritt på La Soufrière-vulkanen. Och här är Terre de Bas. Och här ligger Bengt. Helt öde här. Där snorklar Elisabeth långt in.